Hej och välkomna till dagens sändning. Vi har med oss B3 Consulting Group som kommer att presentera. Önskar ni att ställa frågor så gör ni det i formuläret som ni hittar till höger om sändningen. Med det sagt så lämnar jag över ordet till er. Varsågoda. Ja, tack så mycket. God morgon och varmt välkomna till en presentation av B3 Consulting Groups bokslutskommuniké för 2025. Jag heter Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR på B3. Och jag kommer alldeles strax lämna över till Daniel Julin som är ny vd och koncernchef på B3. Daniel kommer hålla i den här sändningen tillsammans med Andrea Karlsson som är CFO. Och som ni precis hörde så går det jättebra att ställa frågor. Så kommer vi ha en liten frågestund på slutet. Då kan ni antingen fylla i formuläret eller mejla direkt till ir@b3.se. And shortly after this presentation we will also publish a subtitled version on our webpage. Så med det sagt så lämnar jag över till dig Daniel. Tack så mycket. Som sagt, Daniel Julin heter jag, är ny vd sedan 20 dagar. Jag är väldigt tacksam för den här möjligheten. Jag kommer till ett fint bolag med hög ambition, många erfarna konsulter, nöjda kunder och jag ser stor potential med bolaget. Jag började själv som konsult för McKinsey för 25 år sedan och har sedan gjort en tekniknära karriär inom FMCG, e-handel och retail. De sista 5 åren har jag drivit ett tech scale-up och suttit i B3 styrelse de sista 3 åren. Men nog om mig, låt oss dyka in i siffrorna. Vi börjar med helåret för 2025. Även 25 var ett ganska tufft år för IT-konsultbranschen. Men B3 lyckades ändå växa med 7,1% och landa på en omsättning på 1,2 miljarder. Det är framförallt drivet av vår expansion i Norge genom förvärvet av Habberstad. Även marginalerna har förbättrats 1,8 procentenheter till 6,9%. Och drivare bakom det är dels vårt effektiviseringsprogram Fit for Growth och en högre beläggning per konsult. Totalt når vi en EBITDA på 82,9 miljoner för helåret och vinsten efter skatt är 14,5. Det ger en vinst per aktie efter utspädning på 1,1 krona och 20 öre. Och därmed så rekommenderar styrelsen inte någon utdelning. Händelsen under året. Dels har vi startat 2 stycken startups. Vi har gått in i Norge och förvärvat Habberstad. Och jag kommer återkomma lite grann till marknaden senare. Men vi ser ändå tydliga tecken på att 2026 kan komma att bli ett bättre år. Och när tiderna blir godare, då blir det också viktigare att vi är en attraktiv arbetsgivare. Och därför är det glädjande att vi har ett NPS på 49. Och vi är också utnämnda till en av Sveriges ledande IT-leverantörer utav Radar. Då går vi över på det 4:e kvartalet. Och det är omsättningsmässigt svagt. Vi omsätter 314,9 miljoner, ner 6,3%. Och det här beror framförallt på att vi är färre konsulter. Och det beror i sin tur på att vi dels har avslutat en hel del konsulter som har varit obelagda och haft en kompetens som inte var den mest efterfrågade. Och i samband med omställning också förlorat en hel del konsulter som vi önskar att vi inte hade förlorat. Framåt kommer vi att fokusera betydligt mer på rekrytering. Men att vara väldigt selektiv, att vi faktiskt rekryterar i de branscher där efterfrågan är som störst och den kompetens som är som störst. EBITDA-marginalen i 4:e kvartalet är upp 3,2 procentenheter till 8,5. Det är ett EBITDA på 26,8 miljoner, vilket är upp hela 50% mot föregående år. Även här så är det Fit for Growth och beläggningen som är de främsta drivarna till förbättringen. Vi ser att förfrågningarna har ökat nu här i början av 2026 och vi har också vunnit ett antal nya affärer. Framförallt ett par ramavtal till exempel Socialstyrelsen och Sinfra. Nu tänkte jag lämna över till vår CFO Andrea Karlsson att dyka ner lite grann i siffrorna. Tack Daniel. Vi kan börja med att inleda om BT Polen. BT Polen är ju ett startup som har varit inom BT-sfären sedan start. Gick över som koncernbolag från intressebolag i september 2024 och därför visar vi de här siffrorna på forma för att kunna få en mer rättvisande bild. Som vi ser så har vi en omsättningstapp rätt så rejält och det är på grund av 2 större affärer som har tappats.
Vi ser också att kronan har stärkts, vilket ger en valutaeffekt på 2,9% som påverkar negativt. Entreprenören, Rafal, var ju en av entreprenörerna som startade BT Påland. Duktig, bra entreprenör som parerar den här nedgången på ett beundransvärt sätt. Marginalerna som vi ser under hela året 2025 är väldigt, väldigt bra på en hälsosam nivå på knappt 11% ebit. Framåt i Polen så stärker vi vår närvaro inom cybersecurity där vi har säkrat flera nya uppdrag. Vi fortsätter att expandera till DACH-regionen med en dedikerad säljare. Och i Norge så ser vi extremt bra tillväxt. Vi kom in i Norge i våras som Daniel nämnde och segmentet består nu av totalt 3 bolag. Även här visar vi siffrorna på forma för att få en rättvisande bild. Vi fortsätter att växa inom säkerhet och försvar. Marknaden upplevs lite bättre än i Sverige, men det är ju självklart hård konkurrens, men vi är väl positionerade. Tittar vi på marginalen så har vi en negativ marginal i Q4, 4,2 EBITDA på hela året 2025. Och det är ju så, det kostar att växa. Vi har ju gjort flera nya investeringar under året. Vi har flyttat in i nya och större lokaler. Och vi ser också att segmentet då har blivit belastade av lite mer gemensamma kostnader för koncern. Omsättningen. I bilden som vi ser här så gör vi en jämförelse mot Q4 föregående år, mot Q4 i år. Och då ser vi att vi går från 336 miljoner i omsättning till 315. Ett omsättningstapp då på 6,3 miljoner mellan kvartalen. Och här ser vi att det är framförallt drivet av antal FTE:er. Som Daniel nämnde så har vi haft ett utflöde av konsulter och det påverkar stort då med 35 miljoner negativ på omsättningen. Vi har samtidigt minskat med antal underkonsulter. Svag påverkan från valuta. Vi ser att debiteringsgraden har ökat marginellt. Slår positivt på intäkterna och sen så har vi starkare timpris. Som ni ser har vi också bytt ut Norge längst till vänster som förvärv då för att inte störa jämförelsesiffrorna. Debiteringsgraden, här ser vi ju om vi tittar på den turkosa, den ljusa färgen, så ser vi en ökning med 0,8 procentenheter mellan kvartalen och då har vi den här fortsatta positiva utvecklingen i debiteringsgrad som vi har sett under året då. Koncern totalen går från 85,5 till 85,3 och det vi ser här det är ju att det är Norge som påverkar snittet, totalsnittet negativt då. Då släpper jag över till Daniel. Tack. Härligt, tack så mycket. Den här bilden visar hur våra bolag levererar i termer av tillväxt och lönsamhet. Varje cirkel representerar ett bolag och storleken motsvarar då bolagets omsättning. Och så kan ni se när man jämför då december 2024 och december 2025 så finns det en rörelse bland bolagen uppåt lönsamhetsmässigt, vilket är väldigt glädjande att se. Vi har pratat en del om Fit for Growth som har varit vårt effektiviseringsprogram. Nu är samtliga åtgärder i programmet genomförda och det är ett lyckat resultat. Vi har nått våra mål och förväntar oss en helårseffekt på 25 miljoner i minskade kostnader. Genomslaget kommer att komma successivt under året och ha fullt genomslag vid årsskiftet. Det gör att vi får också en bra ingångsfart i 2027 där vi ser en helårseffekt på ungefär 8-10 miljoner jämfört med 2026. Programmet är nu avslutat och vi kommer heller då inte att följa upp det framåt. Vi har tagit en hel del nya affärer, framför allt inom offentlig sektor.
Väldigt bra kunder att ha, inte minst där tiderna är lite skakiga. Polen har tagit en hel del mindre affärer inom cybersecurity. Och Jan som leder vår cybersatsning i Polen, han är nu utnämnd till rådgivare till den polska presidenten och den polska regeringen i cybersäkerhetsfrågor. Haberstad har fått mer uppdrag inom försvarssektorn och försvar har gått från 1% till 4% av vår omsättning totalt under 2025. Jag nämnde tidigare startups. Vi har en ny startup, B3 Now. 2 mycket duktiga entreprenörer, Stefan Sarnak och Pontus Tell, som har lång erfarenhet från ServiceNow. ServiceNow är en global plattform som automatiserar och effektiviserar arbetssätt och processer. Tillsammans med ServiceNow och Genesys så kommer man att bygga plattformen i Norden, eller i Norge och i Sverige tillsammans med våra kunder. Då kommer vi in lite grann på marknad. Här har vi en graf som visar utvecklingen av BNP, IT-investeringar i den övre grafen och i den undre grafen IT-konsultmarknaden. Vi kan se en tydlig korrelation mellan först när BNP ökar eller minskar, så minskar strax därefter IT-investeringarna och strax därefter IT-konsultmarknaden och följer efter. Vi kan se nu att under slutet av 2025, början av 2026 så har vi en positiv BNP-tillväxt. Den har i början varit driven av privatkonsumtion, men mer och mer kommer företagsinvesteringar att fylla på. Det här gör att vi har all anledning att tro att vi kommer att ha en starkare IT-konsultmarknad under året och därmed också ha en lite bättre balans mellan tillgång och efterfrågan på IT-konsulter. Den här bilden visar B3s beläggning per kvartal för de senaste 6 åren. Den gula linjen, den visar beläggningen för 2024 och den blå för 2025. Som ni kan se så har det skett en viss förbättring under förra året. Och med en mer normaliserad marknad så ser vi att det finns potential för ytterligare 1-2% förbättring under 2026. Priserna har legat i princip stilla under de sista 2-3 åren. Även här ser vi med en bättre balans mellan tillgång och efterfrågan så tror jag att det finns utrymme för en viss inflationsjustering. Så om vi sammanfattar så marknaden i Sverige ser ut att den har varit tuff, ser ut att gå bättre. Konsensus ligger på ungefär en marknadstillväxt på 4% under 2026. Norge och Polen har presterat lite starkare de sista åren. Och Norge kommer väl sannolikt att fortsätta så. Även Polen är starkt, men där ser också en ökad konkurrens från fler spelare i branschen. Det här gör ju också att War for Talent, tillgången på rätt arbetskraft, kommer att bli tuffare. Och det skulle jag säga att det är väl någonting B3 över åren visat att det är en av våra stora styrkor. Så vad kommer då göra eller vi ska försöka summera det vi har sagt och vad vi kommer göra framåt. Vi har alltså en tillväxt på 7,1% under 2025. Framförallt drivet av förvärvet av Haberstad. Vi har en negativ tillväxt i Sverige och Polen, drivet av färre konsulter. Däremot har lönsamheten stärkts genom förbättrad beläggningsgrad och vårt Fit for Growth-program. Marknaden i Sverige, den har varit ganska tuff de sista åren, men det finns en tydliga tecken på att det kommer att bli ett bättre 2026. Fokus framåt kommer ligga mycket på rekrytering, att hitta rätt kompetens med hög efterfrågan, säkerställa hög beläggning och låga kostnader. Vi kommer att fortsätta satsa på de branscher där vi redan är starka. Bank, finans, hälsa, industri och försvar. Dessutom fortsätter vi de satsningarna vi redan har påbörjat inom AI, cybersäkerhet. Och vi kommer att fortsätta att driva startups inom de nischer som vi ser potential inom. Det var det hela. Så nu öppnar vi upp för lite frågor. Ja, då får vi passa på att tacka er som har skickat in frågor. Och det går självklart fortfarande bra att skicka in till bt.se. Den första frågan gäller marginalförbättringen som vi fick höra om. Vad är de viktigaste förklaringarna till marginalförbättringen under året? Är det beläggning, är det pris, kostnadsbas? Kan ni ge lite förklaring till den? Den kan jag ta. Vi har ju
som ni vet och som Daniel nämnde, har haft ett effektiviseringsprogram under året, Fit for Growth. Det har ju absolut hjälpt oss att förbättra marginalerna under Q4. Vi ser ju också att det kommer fortsätta in under nästa år. Vi har ju också sedan tidigare haft ett program som vi kallade Hedgehog. Där ser vi ju effekter som har slått helår nu under 2026. Primärt skulle jag säga, det är kostnadsbesparingar. Vi har anpassat kostymen efter den negativa organiska tillväxten. Vi ser ju också en förbättrad debiteringsgrad som slår positivt då på marginalen. Men primärt kostnad som minskar. Daniel, du berättade att B3 har vunnit många nya affärer i offentlig sektor. Kan du se någon skillnad i efterfrågan nu mellan privat sektor och offentlig sektor? I vår egen orderingång så har ju offentlig sektor haft en större efterfrågan. Sen skulle jag säga att inom privat sektor så skiljer sig väldigt mycket från bransch till bransch. Där vi har en rätt bra position inom bankfinans där efterfrågan är fortsatt stark. Vi ser också hög efterfrågan inom försvarssektorn, energisektorn. Så att det är lite svårt att dela upp det rakt av. Men offentlig sektor går just nu bra för B3. Och sen fick vi höra lite här om Polen och då kom det en fråga kopplad till Polen. Och den negativa trenden i Polen, när kan vi tro att den kommer vända och vad beror den här minskningen på? Nej, men Polen tappade ju 2 stora kunder i början av 2025. Man har dessutom ställt om sitt ledningsteam och förberett bolag för fortsatt växt. Det här förklarar större delen hela det tapp man uppvisar under 2025. Jag har väldigt stor tilltro till Rafał som leder det polska teamet och även det team man har satt ihop känns väldigt, väldigt starkt. Så att jag hoppas och tror att vi kommer att se en tydlig vändning under 2026. Vi fick också höra om nya startups. B3 har gjort flera startups genom åren. Kan vi förvänta oss några fler startups framåt? Kom det en fråga. Självklart. Det finns ingen tydlig målsättning för hur många eller när startups ska genomföras. Det handlar väl mer om att när vi ser att det finns både en entreprenör och ett område med stor potential, då väljer vi att starta startups. Men det är ett prioriterat område. Så jag har väl också tillförsikt att det kommer att komma även sådana under året. Och B3 har ju under 2025 klivit in i Norge. Hur ser ni på fortsatta tillväxtmöjligheter i Norge? Kom det en fråga kring. Norge är en väldigt attraktiv marknad. Priserna är betydligt högre än de svenska priserna. Och jag skulle också säga att tillgången på konsulter är något lägre än i Sverige. Med hjälp av Habberstad och det fina nätverk av kunder som Habberstad har. Där vi dessutom har delat upp Habberstad i 2 delar. En som jobbar med rekrytering och en som jobbar med försörjning av IT-konsulenter. Dessutom har vi satt upp ett eget bolag för att kunna ha nearshoring från Sverige till Norge. Så potentialen är stor. Man ska alltid ha respekt för att gå in i en ny marknad. Så att resultaten kommer att komma successivt. And we received one question in English, so I will take it in English. When can we expect organic growth in Sweden and positive net recruitment for the group? Given the market, jag kan ta det på svenska. Givet att marknaden faktiskt får den utveckling vi tror, så bör vi se en vändning under året, definitivt. Och gällande prisnivåer kom det också en fråga. Har B3 lyckats hålla prisnivåerna i en tuffare marknad? Eller ser ni press på timpriser? Nej, prisnivån har väl legat ganska konstant de sista åren. Men det har varierat ganska mycket från bransch till bransch. Där systemutveckling utanför Stockholm har kanske varit det som varit mest prispressat. Specialister i Stockholm har sett ganska fina prisökningar. Men på totalen så är väl prisnivån varken plus eller minus, kanske 0% upp. Men som sagt, med en bättre balans mellan tillgång och efterfrågan, så ser vi att framåt så finns det väl utrymme för en viss prisjustering. Och en fråga här kopplat till utdelning. Hur prioriterar ni mellan utdelning, förvärv och organisk tillväxt? Finns det möjlighet till fler förvärv framåt?
Vi har ju en kapitalallokeringspolicy som vi lanserade för 2 år sedan. Och den är egentligen oförändrad. Vi har vår största prioritet på organisk tillväxt. Och i organisk tillväxt finns ju även startups. Därefter så kommer fokus 2, mindre bolt-on-förvärv. Sen är vi också öppna för större strategiska förvärv. Och i alla slutet då så har vi utdelning till aktieägarna. Så just nu är vårt största fokus organisk tillväxt. Bra. Det går självklart jättebra att ställa flera frågor under dagen också, så återkommer vi till er via mejl. Men det var de frågorna vi hade för nu. Och ni runda av sändningen. Utmärkt, då tackar vi så mycket. Tack så mycket.